Istället är det det här gänget som ska stå för roligheterna ikväll. Vi är komiker, vi ska uppträda på båten. Men brukar ni åka på färjan ofta eller? Jag åker med vänner, men inte så här. Men är det så att ni jobbar ihop allihop? Vi har förekommit i samma shower liksom. Och de gör lite projekt tillsammans och Nisse är newcomer. Så att han är nykomling. Han ska hållas kort. Han låter som Persbrandt, lyssna på honom. Lyssna, kan du inte imitera Persbrandt? Jag har dragit ladd sen jag var 14 år gammal. Ska vi se här, det var min. Pontus Ströbeck. Du får en sån ilandshytt. Åh, vad glad jag blev. Och så har vi Thomas Bonderud. Ja. Ja. Och sen har jag ingen biljett då. Det ordnar sig. Men vadå Nisse? Fick du ingen hytt? Nej, jag fick ingen hytt. Varför inte det? För att Pontus tyckte det var en väldigt bra idé att han skulle få en fin hytt. Och jag skulle inte få någon hytt alls. Det är för att du är nya killar. Nej, vadå nya killar? Men hellre att vara nya killar har trevat med det här i 22 år och var på samma ställe. Ja, men han är så jävla diva. Färjan har lagt ut från Stockholms hamn. Nu är det dags att installera sig i hytterna. Och en del har högre krav än andra. Jätteskönt. Det här var det största ångestmomentet, om jag skulle få ett fönster eller inte. Så att nu är jag jättecool. Så nu kan jag gå ut och bland pajsarna. Vilket svin han är, Pontus. Är jävla asshole. Jag är lite bättre, lite snyggare. Men hörni, tycker ni Pontus verkligen är världen som finhytt? Självklart inte, men jo, det här kommer ju... men han har hållit på, alltså Nisse har hållit på 1 år. Och Pontus har hållit på 40 år. Jag började med 2 tomma händer. Jag åker på färjan och ska köra stand-up comedy. Det är alltså hur tragiskt det är. Men hörni, vad fan har hänt med Nisse? Han gör som han brukar göra på, vad är det, en torsdag klockan 7. Alltså, det tycker jag. Sadrajan. Hur är det, lite utstött i gänget nu på något sätt? Nej, jag känner mig väldigt tacksam för att vara utstött ur det där gänget faktiskt. De snackar så jävla mycket så jag orkar inte mer. Jag började med stand-up av en anledning. När man såg folk som Pontus så tänkte jag så här, det här kan jag göra bättre. Stanna, kom in i linen. Han är så otrolig hybris. Han kanske är den största narcissisten som har fötts i Sverige. Jag är aldrig nervös. Under den korta tiden jag har hållit på nu, snart 2 år, så har jag tagit mig förbi honom milsväg. Ja, tack, hej. Nu ska vi hitta Nisse. Vet ni vart de är? Vart är aset? Sen försöker Thomas hålla nerverna i styr inför kvällens stand-up. Verkar alla laddade nu då? Jag vet inte, alla är laddade på sitt sätt. Jag är skitnervös, som vanligt. Men det är min grej, eller det är inte min grej, men jag är väldigt nervös om det. Person. Hur kommer det sig då att jag håller på med stand-up comedy? Just därför är det ju. Det här är som terapi för mig. Mina damer och herrar, det har blivit dags för showtime. Vänligen stäng av era mobiltelefoner och rikta uppmärksamheten mot scenen och ge ett varmt välkomnande till våra eminenta konferensier. Mycket för det här fantastiska mottagandet. Nu är det så att vi är ute här, några komiker, och vi har fått en spot imorgon. Klockan 1 ska vi köra stand-up. Men ikväll så ska vi ha lite open mic, lite öppen scen. Så om det är någon som har lust att köra stand-up så är ni hjärtligt välkomna fram. Eller köra lite rolig historia. Det jag undrar, är det någon som är sugen på att komma fram här och köra lite stand-up? Det var så där. Här kan svara någon. Vill du känna lite stand-up? Nej. Nej. Det är du säker på. Det är bara en tystnad så. Men då gör vi så att vi kör en liten teaser inför morgondagen. Med de komiker som kommer köra imorgon. Så en stor applåd till kvällens första komiker, Nisse Hallberg. Här kommer tack, här. Tack. För 28 år sedan åkte min mor på just den här färjan. Så någon av er här ikväll kan vara min far. Jag heter faktiskt Facke. Jag tycker det är ett ganska bra namn ändå. Liksom. Det betyder knulla på alla språk. Så har vi det tekniskt att tacka. Så vi inte vara just precis det. Det var allt för mig att heta din Facke. Tack så mycket. Tillsammans. Hur tycker du att grabbarna sköter sig nu? Jag tycker de sköter sig jättebra. Jag tycker det är över förväntan. Ja.
Jag fixar ett rum till dig. Det ska du ha. Så ni har, bara, ni har fuckat med hela resan på att... Han är det. Jag är det i Bohusberg. Det är inte nog med att ni har skickat iväg obscena sms. ni har snott min telefon. Just det, skrev vi några uppdateringar bara. Ställ. Sen skrev jag också ett sms där jag skrev... till massa random människor. Random människor. Tänker på dig. Jobbigt. Knulla. Frågetecken. Och sen skickar jag till några på Facebook. Bara kvinnor. Att du har skickat till min pappas fru. Ja. Att jag vill ha sex med henne. Ja, men det kan inte jag veta. Och kompis mamma. Det börjar gå upp för Nissa att man som den nya killen i gänget oftast drar det kortaste strået. Det är sen morgon ombord efter en blöt natt. Tre fjärdedelar av komikergänget har lyckats med konststycket att komma upp i tid till frukosten. Nu återstår bara en fråga. Uff, jag har åkat med. Var är Nisse? Ja. Han försvann. Han försvann? Det sjuka är, du kommer ihåg när vi var hos mig och han glömde grejer hela kvällen. Ja, ja. Han glömde sin mobil hela kvällen. Du glömde sin plånbok hos mig. Jag tog den och han har fortfarande sett den, så vad han har gjort är utan pengarna. Han har gjort någonting utan pengar. Nej, i värsta fall så är det så här att Nisse dyker inte upp och det blir mycket bättre skönt. Ja. I värsta fall. Jag ser bara så här, worst case scenario. Alltså, då får vi ju bara lite mer tid. Ja. Fast det vill man ju inte ha. Vill man det? Nisse! Upp! Kom igen, öppna! Det ser ut som ett horhus, säger ni. Hörru, du behöver någon här, va? Ah, snyggt. Har du tagit den här? God morgon, Nisse. God morgon. Filmat i golvet. Det är chips i golvet. Filmat i golvet. Hur mår du idag då? Jo, tack. Känner du laddad inför att... Nej, inte alls. Det är så långt ifrån man kan, men det kommer säkert bli skitbra med det där. Shit, vad jag känner att jag blir misshandlad av en öl invärtes i mitt ansikte. Ja, ni missar väl inte att taxfree-butiken har öppnat. Ja, ett gott skratt förlänger livet, sägs det. Något som Nisse är väl medveten om. Du sitter där själv igen. Ja. Men det är ju... Vad finns annat att göra? Att umgås med Adil? Nej. Att umgås med Thomas? Nej. Och den sista kommer jag inte nämna min namn. Nej. Men du, hur tror du att det kommer gå att köra stand-up idag? Eftersom att Pontus gick ganska hårt åt igår så tänkte jag att vi alla gör idag. Och så kommer det slå snett för att det kommer, barn kommer gråta, rullstolar kommer välta. Det kommer bli sjukt finsk stämning. Jag tror att det här kommer bli skitdåligt. Men det blir kul. Men är du nervös själv eller så? Nej, det är inte. Men det är bara att det skulle vara tråkigt om vi inte gick bra. Men det är en utmaning att köra stand-up på en finlandsfärja till en 1. Hörru Nisse, vad hände igår? Adel hade ju din plånbok. Det hade han! Ja, det är fantastiskt. Han har haft min telefon 3 gånger för den hela resan. Nu hade jag tagit min plånbok också. Och jag skulle betala en nota 3 gånger utan plånbok. Så antagligen så betalade han alla noter med min plånbok. Nu skiter jag i det här. Så ses vi kanske klockan 1. Show. Show face out. Samtidigt i nöjescaféet har målet med resan precis börjat för komikern. Hej och hjärtligt välkomna hit till den här stand-up-showen. Kommer de leva upp till ryktet som roliga? En sak är klar. Lunchpubliken i nöjescaféet skiljer sig en hel del från gårdagens pubresenärer. Sniglar, en tendens att vilja gå över vägen. Och då kunde jag höra mig själv säga, jag hoppas att det är mina, annars har du ett annat att förklara. Ja. Men väl att inte säga såna saker som hora. Pontus Löfvenkett, ja, tack så mycket. Jag hoppas ni har skojat lite med oss. Eller vi med er, eller vad det nu är. Här kommer vi upp. Det var inget roligt. Den där sista var inte bra, alltså. Ja, den var ingen vidare. Det var riktigt dålig faktiskt.
Det blev kanske inte riktigt den succé som killarna hade hoppats på. Dags att kliva av. Hur har resan varit? Det var jätteroligt. En upplevelse, kan man väl säga. Alltså det, om man säger så här, jag tror jag inte någon av oss fyra skulle sagt så här, men vet du vad vi gör, killar? Vi åker och turar. Jag tror inte någon av oss hade sagt så här, ja, det gör vi. Utan, men nu blev det ju lite roligt. Vi tackar färjan med ett rungande hurra. Hej då. Alltså lite osäkert om vi kommer få se de här grabbarna ombord på färjan igen inom en snar framtid.